Igår så kom det sorgliga beskedet att ännu en gigant har gått ur tiden. Mm, och det är så här vi kommer att minnas Sveriges kung av rock and roll, Jerry Williams. Själva stylen är så där. Den är ju lätt tillgänglig så där. Alla känner ju om det gungar. Hur länge kan man hålla på att vara rockkung egentligen? Vet jag inte. Nej, men det är väl ingen skillnad på om man lirar rockbaggen eller om det är bluesbaggen eller jazzbaggen, så där, tror jag. Just länge man tycker det är kul. Alltså, förutom att han var en stor artist och en fantastisk sångare, sättet han uttryckte sig på, det var så häftigt. Mm. God morgon, kompisar. God morgon. Vad tänker ni? Hur minns ni och vad har ni för relation till Jerry Williams? Jag tänker mest på min svärfar faktiskt. Jerry Williams var hans absoluta favorit. Det var hans idol. Mm. Så fort han uppträdde så ville han gärna se honom. Och han uppträdde? Ja, gud. Och de föddes på samma år. Så det var liksom extra speciellt. Jo, men precis som han uppträdde. Det är ju det mesta man minns av Jerry, det är ju benen såklart. Mm. Och så den här munnen och tungan och så här. Mm. Ja, men han slutade ju aldrig hålla på heller. Men jag tyckte han utstrålade så mycket värme också. Mm. Och skratt och så där. Värme och integritet. Mm. Så. Han har ju nästan varit en... Jag har inte varit en så här jättefan av honom, men han har följt med liksom genom alla år. Mm. För att han har varit en sån färgstark person, tror jag. Ja, verkligen. Har du några tankar? Ja, jag också ungefär att han alltid har varit med. Jag snackade med honom någon gång när jag jobbade på lokalradio. Tyckte alltid att han var så här skön och naturlig. Och det var som att prata med vem som helst där. Jag åkte runt med sin motorcykel i folkparkerna. Så stannade vi någon liten rastplats. Mm. Så gjorde man någon liten intervju och så bland man förbi studion. Och så här. Så att där, och samma alltid genom alla de här åren. Jag vet också, jag har pratat med honom i telefon. Oj, han låter ju verkligen som alltid. Man har hört honom i alla intervjuer. Mm. Så häftigt. Mm. Hörrni, ni får ha en riktigt bra arbetsdag. Idag i Nyhetsmorgon minns vi såklart Jerry Williams. Och vi